Välkomna till den här 14:e presentationen i samhällskunskapsserien och den tredje som berör samhällsekonomi. Och vi ska ta upp ett ämne här som kanske är lite överkurs men som ändå tycker jag är viktigt att ha lite perspektiv på när man pratar om samhällsekonomi. Och det är det grundläggande systemet man har valt i ett samhälle för att fördela hushålla med samhällets resurser. Alltså det sätt som produktion och distribution och fördelning av varor och tjänster sker på i ett samhälle. Och hur produktionsfaktorerna används. Och det blir lite historia här och kanske lite tankar som väcks. Kursen 1A2 och 1B i gymnasieskolans samhällskunskap är ju fokus fortfarande för presentationerna. Det första och historiskt längsta i människans historia, det är ju självhushållning. Alltså självförsörjning. Man producerar och skapar det som man själv konsumerar. Så att det finns ingen marknad att tala om, utan det är ett samhälle där man producerar och konsumerar det som behövs. Jag har satt en liten boktitel här vid sidan, boken Självhushållning. Den visar hur den här tanken börjar sippra in i samhället igen, att det här kanske är någonting som kommer tillbaka, att vi försöker klara oss så mycket som möjligt själva. Men i dagens samhälle är det oerhört svårt att leva så som man gjorde på till exempel stenåldern, som den här bilden visar. Det som kanske ligger närmare till hands i så fall är ju någon form av bytesekonomi. Och den här bilden, ni känner igen Emil i Lönneberga på Katthult, som bor på en gård som de allra flesta gjorde i Sverige vid det förra sekelskiftet mellan 1800 och 1900, när de här böckerna utspelar sig, och där man producerar i princip allting själva på gården, men vissa saker kan man inte producera själv. Man kan inte producera hammaren till exempel, det får man be smeden göra. Och då byter man kanske hammaren emot andra varor. Man byter i ekonomin. Så att pengar spelar en ganska liten roll i de här berättelserna. I en marknadsekonomi så finns det ett utbud av varor och tjänster och en konkurrens mellan olika leverantörer och konsumenter. Så konsumenter och producenter konkurrerar, och i idealfallet så sätts priset därefter. Det kommer vi titta mer på när vi pratar om prisbildning senare. Så att på den här marknaden finns det många som säljer jordgubbar, och det är många som säljer gurkor och många som säljer paprikor. Och sen väljer konsumenterna det som man av olika anledningar tycker verkar bäst. Det kan vara priset som avgör, men kanske framförallt kvalitet och annat. Motsatsen till en marknadsekonomi är en planekonomi, det vill säga där hela ekonomin är planerad. En och annan kanske tycker att jag är orättvis som tar de här bilderna, men de är från den gamla Sovjetunionen, alltså det som idag är Ryssland och 12 andra stater, fram till 1990-91 när Sovjetunionen upplöstes. När hela ekonomin planerades centralt i normalt 5-årsplaner, då planerade man hur mycket som skulle produceras som en vara utifrån vad man gissade att det skulle konsumeras. Så att hela ekonomin med utbud och efterfrågan planerades centralt. Vad som skulle produceras i fabrikerna och vad som skulle finnas i butikerna. Och det här var ju otroligt svårt att planera, så det innebar att
Man fick köa för bröd, man fick köa för kött när det fanns i butiken. Dök det upp toalettpapper så köade man för det. Och startade en ny McDonald's som började dyka upp i Moskva på 1980-talet. Ja, då var det enorma köer till den här McDonald's-restaurangen som vi ser på den här bilden. Alltså en ekonomi där man planerar allting, där uppstår det brister och svårigheter att producera i den takten som det konsumeras. Och då uppstår det köer. De som levde på den här tiden upplevde många att mycket av livet bestod av att stå i kö för olika varor. Men det här är ju någonting som vi upplever i västvärlden också. Det här är en bild från New York vill jag minnas. När det öppnar en ny Apple-butik. Då är också då folk beredda att köa väldigt länge. Men orsaken är i princip densamma. Bristen på varor, alltså det finns ett begränsat antal Apple-butiker, gör att det drar åt sig 100% av kunderna eller de som är beredda att betala för detta. Det här var extremfall. Det vanligaste i världen är ju någon form av blandekonomi. Det finns nog ingen 100% i planekonomi idag. Inte ens Nordkorea är 100% planekonomi. Utan det finns en liten privat marknad eller vanlig konkurrerande marknad i Nordkorea. På samma sätt som det finns ju ingen helt fri marknadsekonomi där inga regleringar styr utbud och efterfrågan. Utan de flesta stater, eller rätt sagt alla stater, är någon form av blandekonomi. Sen kan det vara olika långt ut på den ena eller andra skalan, eller ändan av skalan. Men som i Sverige till exempel, vem som helst kan inte bygga ett hus utan det finns regleringar för detta. Det är inte helt oreglerat. Och det är inte helt fritt att sätta hyra i hyreshuset, för det finns det lagar och regler som styr. Så att hyran är i viss mån planerad i en planekonomi, men framför allt så är en konkurrens mellan olika leverantörer, men den är inte helt fri marknaden. Den blandekonomi vi har i Sverige.